Max Lindberg, Per Peter Lundberg och Daniel Sundqvist. Lika! Va? Klassik. Kort till min plats. Då är du bor du. Man får se det. Ja, det kan! Ja, vi fick ju stänga några steg. Jag ska se på tjejer. Ska vi se. Hör vem vad ska göra. Vad är det klass? Klass i går. Ja. Är ni redo, grabbar? Vi ser starten ut, det verkar bli svårt. Dubbel biceps. Har ni plats alla nu igen? Ni har ju gått om utrymme. Ja. Va? Nej. Fråga nu igen, sätt på torserna. Side chest. Du måste tänka att du har samma fäck. Du får skåra bättre också. Du vill visa bak. Men där måste du ställa ut sig med benen väldigt. Bra! Perfekta vår! Tack så mycket. Jag har letat efter min fuskla. Jag ska jäkla med en serie. Här har vi den. Posten. Vad vi gör nu är att domarna ska bestämma för vilka de vill titta på samtidigt. Så vi kallar något som kallas för särlövning. Vi ska göra något som kallas för särlövning. Då kommer vi här igen. Ja, det gör det. Det 5, 3, 4, 4. Vi får se hur de gör. Ja, det kan man också se som en fingervisning på hur de ligger till i domarnas ögon. Ställ ihop benen och vänta ut lite. Sen de var 11 år har de stått framför spegeln och övat på det här. Spänt sina muskler. Titta på hur kogen kanske är i spegeln. Och kör bilen. Och nu står de här. Som har kogen. Känner ni er starka fina? Du ser jävligt fokuserad upp, men ändå glad ut. Vad är det? Kan du glad? Vad har du gjort som du känner dig glad? Och det här menar du? Det är bra. Vad är det? Jag kommer från Brasilien. Jag bor i Sverige. Martin, var bor du? Jag är från Göteborg. Det är jag som är nyfiken. Alltid träffar dem. Jag känner alla. Okej, då är det så här. Vi delar upp 4 av 4. Så kommer ni få gå. Ja. Så kommer ni få ropas upp 1, 2, 3, 4, 5 stycken. Nummer 13. Nummer 13, varsågod. Nummer 15. 16. 17. Och 23. Då ska vi få se 7 på serien, ja? Och det är då... Ännu fler än 7 blir det här. Jättemycket kanske. Vad är det med kvantspelningen tar du? Ja, Kalle. Du har lite snabbt. Kalle! Tack, Jörgen. Kvantspelning höger. Sista kvartalet. Frontal domarpublik, tack. Hörs inte allt så jättebra, förstår jag.
All right. Orille. Front dubbelbiceps, tack. Sätt posen om vi ska ha maximalt exponeringstid. Lats bredd fram. Tryck bena. Bra! Cycle. Tryck benet! Du har beviset bak. Ja, men du ligger väst. Bra där! Bra, check också. Let's spread bak. Nej, ner till den. Det är den nere benen. Tryck benen, Lille! Bra, ja! Side triceps. Jag vill inte andas, grabbar. Jag tänker inte på honom. Jag vill inte ta det och se. Magen lång. Tack så mycket. Vi kan gå tillbaka till era platser. Skaka loss, passa på att använda de sekunderna ni får. Vi gör nummer 12. Nummer 14 på krysset. Och nummer 18. Kvartvändning höger. Kvartvändning höger. Ja, det här är möttes. Men då fanns det bra. Kvartvändning höger. Det här har skit debatten. Och sista fronten. Omtag. Dubbelbiceps fram. Bra, Lamar! Front lat spread. Bena, bra! Side kick. Du har beviset bak. Vänta bara. Sätt posterna direkt, annars kommer ni till visa dig. Ja. Lats spread bak. Kom igen nu. Där ja, snyggt! Triceps sida. Åh, magelår. Tack så mycket. Får ni tillbaka till era platser där ni stod i promenaden? Vi ska få promenera tillbaka till line. Så ni matar på. Och ni följer efter. Sånt här som kan hända när man inte har ätit. Då tror man att man går över till 3. Är det någon som har någon kompis eller något där uppe på scenen? I 2 sekunder trodde jag att ni var helt ensamma här i arenan. En stor applåd till grabbarna. Vi ses snart igen. Tack så mycket.